Hej och välkomna, för jag ska faktiskt göra en video med ett spel som heter Need for Speed Carbon. Vissa kanske har hört talas om det. Den här, fast ni ser inte nu. Ni får se. Vad ska du göra? Ska jag precis köra slump för oss? Nej, det är inte annars. Vad är det då? Jag filmar just nu. Det här. Skulle jag köra det? Oh. Hi, I'm Emmanuel Motion. The moves that you and your crew do in the game are meant to... Varför tog du fram den här? Det var ju du som gjorde det. Eller jag skulle ju visa ställföljd. Ja. Ställföljd. Mina bilar. Har jag en cool bil här. Oj, riktigt cool bil är det här. Har jag byggt. Den du brukar köra. Nej, jag brukar inte köra med den direkt, men det är en cool bil. Och du måste få mycket. Hur många år är det förresten? Ja, hur många år är det? Hur många år är det, sa jag? Det är 9 år. 9. Jennifer är ju 11. Eller och jag känner en som är äldre än Jennifer. 1 år äldre, 12. En 12-åring som jag. I alla fall. Jag ska köra lite. Då tar vi lite free-körning.
Har du snott grejer? Nej, jag kör snabbt. Kör du för snabbt? Ja, du körde när jag var rött. Va? Du körde när jag var rött. Ja. Visst är det natt? Har du kört ifrån dag? Va? Har du kört ifrån dag? Klarar du? Jag smet från fienden. Mhm. Såg ni? Jag smet från fienden. Vadå? You. Oj. Var polisen den där gula picken? Va? Är polisen gula picken? Nej, det är en av mina kompisar. Ja, men till tv-spel du spelar. Ja, jag vet. Jag spelar hela dagarna hemma. Gör du? Ja, typ. Man måste ju... Och Minecraft. Man måste ju passa på när det går. Jag passar på alltid, även när det inte funkar. Man måste... Vad gör du? Vad gör du? Ska ladda ner... Ladda ner vadå? Ladda ner några saker. Till Minecraft. Vadå? För jag tänkte ju spela det. Va? Jag tänkte ju spela lite Minecraft. Nu? Ja, efter att jag laddat ner några grejer.